Då blir det film. En film blir bättre än en miljon bilder. Det vet du väl? Ja, men det är kul. Får du lägga upp på din Under the Dome-blogg? Jajamän, under kupolen. Jaha, ska vi gå ett varv igen sen nu då, eller? Vad säger du? Ja, men jag är redo. Jag tror jag är snart klar. Jag var så besviken när jag hade filmat så lite när jag var på Stanley, så nu ska jag filma extra mycket. Mm. Ja, de känner ju Stephen King, eller? Ja. Ja, det var trevligt.